En förväxling mellan gruppen Alcazar och rockbandet Alkisar har skapat kaos i Melodifestivalen. Enligt uppgift är Alkisar fortfarande kvar i Green Room och väntar på att få uppträda. Vi har sångaren Bengt Alkisar med oss på Green Room. Vad är det som händer? Bengt? Bengt? Ja, som... fan. Vi måste få komma på scen och sjunga våran låt. Ja, fan. Vi har ju väntat i 36 timmar i fansen. Vi får ingen information, alltså. Ja, alltså den sista deltävlingen var ju igår. Du tror inte att ni kan ha förväxlats med den här gruppen Alcazar? Ja, tjenare. Du tycker inte det är lite väl långsamt? Fan, vi är proffsmusiker. Vi har ju repat sen veckan. Sen veckan började. Alla är här. Man här vinner Alkisar, Smyg Alkisar och Bengt Alkisar. Period Alkisar är inte här. Han är på turné med Promille Manille. Tack, Bengt. Käften! Det är ingen som har tilltalat er. Tack, dag. Bengt. Va? Lycka till. Tack. Håll käften!